ska vi förenkla uttryck. Vi har A, B, C och D här. Okay. Du ser att vi är med parenteser nu. Det finns ingen här som tyder på någonting, men det är, ser vi att det finns osynlig positiv där. Och det här är också positivt. Om det händer så, vi behöver inte tänka på parenteserna, vi ska bara få bort dem. Och sen är det med x och det är med 4. Så har vi 7x och det är med 1. Negativ 3 och det är med 4 är ju 1. B, det är positivt före, så vi behöver inte tänka på tecken just nu, så vi har plus 8 minus 3p. Så är lika med 4p nu då. 7 minus 3 är ju 4. Och där är med 8. Den här första parentesen, det är inget negativt, så vi kan få bort parentesen direkt. Men däremot den här, vi ska multiplicera in. Jag säger hela tiden att vi ska multiplicera in i alla fall. Så är det negativ 6 och sen vi har negativ 3n. Vi har ju två negativa, så vi har 2 och därmed 3n. Så 3 med 6 och sen därmed 3n. Varför det? De är intill varandra som är båda negativa. Då blir det positivt. Då så har vi 6n, subtraherar med 4. 3n, adderar med 3n, så har vi 6n. Sen 2, subtraherar med 6, är ju negativ 4. Och detsamma med den här också. Vi ska multiplicera in, så vi har 3a. Det har ingenting att göra med parentesen, så vi har negativ 2a. Och sen negativ 7. Därför att negativ multiplicerar med positiv är ju negativ. Det är ett A subtraherat med 7.